Bostadsområdet Porsen i Luleå, där även universitetet ligger och där många studenter bor, har perioder klassats som ett problemområde. Det har dessutom varit oerhört nerslitet trots idliga påstötningar från de boende. Nu satsar Luleå kommun på en upprustning av centrum. I dagarna invigdes en liten mötesplats mellan affären och skolan, och de närmsta veckorna ska man hålla medborgardialog med invånarna om vilka åtgärder de önskar. På invigningen spelade bandet Järnfabriken, vars frontfigur Thomas Sundqvist själv är uppvuxen på Porsen, och han har skrivit många låttexter om området. Vad tycker du om den nya mötesplatsen här i centrum? Alltså det har blivit jättefint tycker jag. Vad tror du att Porsen behöver för att bli ett tryggare område som de pratar om? Det kanske faktiskt behövs lite kameror, för det händer faktiskt en hel del här. Nu har det varit lugnt, bra tag. Ja. Har vi varit någon... Ja, det ska nog behövas.